och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en ny video där jag tittar på gamla bilder på mig själv. Och idag så ska vi gå faktiskt ganska långt bak i tiden. Jag tänkte titta på bilder från när jag var kanske sådär 7, 8, 9, 10, någonting sånt. För nu har jag i ganska många videos tittat på bilder från mina tonår. Och jag har bara gjort en video där jag tittat på riktigt gamla bilder, så därför tänkte jag idag titta på riktigt gamla bilder. Inte jättegamla, för jag har inga bebisbilder på mig själv här hemma, men jag ska definitivt göra en sån video där jag tittar på bebisbilder, men då måste jag hem till mamma och pappa och hämta såna bilder först. Så ja, jag vet inte varför jag pratar om detta. Vi hoppar in i videon. Och idag har jag faktiskt fysiska fotoalbum att titta i och det känns lite gulligt, måste jag säga. Bilden jag ska visa er nu är från 2003. Alltså gick jag i tvåan eller trean på denna bilden. Och hur gammal är man då? 8. Don't know. Det är i alla fall en väldigt vacker bild på mig när jag är utklädd till en tjock, mätt tant, tror jag att jag skulle vara. Här finns två bilder till på min syster och på vår kompis, som också är utklädda till tjocka tantor. Jag älskade att klä ut mig när jag var liten, och det gjorde även min syster. Det var liksom det vi gjorde när vi lekte väldigt, väldigt mycket. Alltså, den här bilden. Alltså, jag orkar inte. Och så gillar jag att det är typ öl på bordet också. Man bara, ja, lilla vän. Väldigt rolig bild. Jag kan visa er den här bilden också. Det är också från samma tillfälle. Jag censurerar ut min syster och min kompis ifall de inte vill vara med. Men här är då en bild på oss alla tre när vi är utklädda till tjocka tantor. Så roliga. Gör barn i trean detta nu för tiden också? Tveksamt. Oh my god, jag blir helt in love. Här är en bild på min kanin, Mimmi. Här var hon en kaninunge fortfarande. Alltså hon är så, så liten och söt. Och hon var verkligen som en katt. Alltså ser ni att hon ligger och vilar i vår kökssoffa. Alltså hon var seriöst fri i vårt hem. Hon hade ingen bur. Utan, eller hon hade en bur men den stod öppen. Så att hon kunde gå ut och in hur hon ville. Och hon hade liksom ett helt rum för sig själv. Och vi hade så här kontor. Ni vet, ett rum med dator och sånt. Och där inne bodde min kanin också. Där inne stod hennes bur. Och hon gick även på kattlåda och bajsade. Och där inne, liksom, det var inte så att vi stängde dörren in till kontoret heller. Utan hon fick hoppa ut om hon ville. Så hon var en fri kanin. Och här ligger hon och chillar i vår kökssoffa. Alltså gud. Hur mysigt. Jag saknar henne. Alltså herregud. Här är en bild från mina vilda dagar i livet. Nej, jag skojar. Här gick jag i fyran och jag var på en Halloweenfest som jag minns väldigt väl faktiskt. Och här är då en gruppbild som min stora syster tog på alla på festen. Och det är jag som ligger där längst fram och posar som den attention whore jag var. Nej, men väldigt gullig bild. Alltså så. Jag saknar den gemenskapen man hade med sina kompisar när man gick i fyran. Alla dessa, alltså jag gick på en väldigt liten skola och alla var kompisar med alla. Och jag hade en jättebra mellanstadieperiod, verkligen. Alltså det var riktigt, riktigt roligt. Och här har vi en till bild som bevisar att jag var en så kallad attention whore, som jag sa. Riktig clown som skulle posa på alla bilder så mycket som möjligt och gärna göra sig till så mycket som möjligt. Så här ligger jag på golvet och vet inte riktigt vad jag gör, men jag har nog roligt i alla fall. Oh my god, denna bilden gör mig så glad. Vi var flera gånger på en camping någonstans i Sverige som heter Sankt Annas camping. Och det ligger på något område som heter Sankt Anna och det ligger verkligen i skärgården. Jag har ingen aning om var i Sverige detta är, för jag var ett barn då och jag liksom brydde mig inte var i Sverige jag befann mig. Men vi åkte runt i Sverige jättemycket med husvagnen och var på typ alla världens campingar. Men detta är ett ställe jag minns jättetydligt. Sankt Annas camping hette det och jag och mamma och pappa och Elin, min stora syster, älskade det stället. Och just denna bilden är från när vi har åkt ut med båt till till en liten ö bara ute i skärgården där det bara var klippor i princip. Och vi badade, fiskade, grillade och
sen så åkte vi tillbaka med båten till campingen. Det var en jättemysig dag och det var en jättemysig camping och jättemysig sommar överlag. Alltså, riktigt, riktigt nostalgiskt att se dessa bilderna måste jag säga. Mysiga dagar med familjen, verkligen. Och här tror jag att jag var 11 kanske, 11-12. Nej, 11 var jag nog, 10-11 typ. Gick i fyran eller någonting. Denna bilden, den är från 2005. Och då går jag alltså i fyran, minns jag. Detta var sommaren innan jag skulle börja femman. Och jag minns verkligen här, jag kände mig så fin när vi tog den här bilden. Vi är på väg till någon slags marknad, minns jag. Vi åkte hemifrån till en marknad någonstans, ingen aning om var. Och jag hade tagit på mig läppglans, lite mascara också tror jag. Satt upp håret i två tofsar, vet, Livet enligt Rosa var min idol på denna tiden. Så jag efterliknade henne jättemycket. Jag hade på mig mitt favoritlinne och det är det som ni ser mig ha på mig här. Ett rosa linne med vita prickar, tyckte det var jättefint. Och så hade jag till och med min handväska där bredvid som ni ser hänger ner. Jag kände mig så fin denna dagen. Jag kände mig riktigt uppiffad och snygg liksom. Denna bilden var ganska söt. Detta är jag när jag fyller 9 år. Och alltså, somrarna var så fina när man var liten. Eller är det bara för att man minns det som en så härlig tid? Men det känns som att vädret var alltid fint. Vi kunde alltid vara ute på min födelsedag och ha kalas. Jag förlorade 9 augusti och som ni ser så sitter jag ute vid ett bord och vi hade hela kalaset utomhus. Och det var jättemysigt. Och här har vi ännu en bild som beskriver min uppväxt väldigt, väldigt bra. Min familj hade ett sommarställe, eller fritidsställe, jag vet inte vad man ska säga. Vi var inte bara där på somrarna. Det var min pappas barndomshem, alltså min låtsas pappas... pappas barndomshem blev det. Och han ägde fortfarande det huset, min pappas pappa då. Och det använde vi som sommarställe / semesterställe liksom. Och detta är en bild från en sommar, detta är säkert typ 6 på morgonen, 5 på morgonen. Och vi var ute med ekan på sjön och vi hade lagt nät, som det heter. Vi hade lagt nät i sjön liksom för att fånga massa fisk. Och det var verkligen... det är sånt jag minns jättetydligt. Just för att det var så speciellt. Mamma väckte en där typ klockan 5 på morgonen. Och det var så spännande att åka ut och hämta de här näten. Och se om man hade fått en massa fisk. Jag tyckte det var jättespännande. Och denna bilden ser ju så mysig ut. Alltså, kolla mig och Elin. Okej, jag var ju inte så söt på den bilden. Men Elin var jättesöt. Så mysig familj vi var. Vi bara åkte ut med en eka på sjön. Fånga fisk. Åh, alltså. Jag blev helt rörd nästan. Alltså, jag måste visa denna bilden också fast att det inte kommer vara speciellt för er. Men detta är alltså vårt sommarställe då, som jag pratade om innan. Det var en gård. Alltså, det var en bondgård. Där bodde en annan gubbe på gården också i andra delen av huset. Och det var han som ägde gården. Så där var kossor och där var djur och hönor och allting. Och det är jag som står där i dörren om ni ser det. Den här bilden, den beskriver så mycket. Alltså, den här gården, och jag minns verkligen alla de där plattorna ute på gården. Så där är inga plattor längre nästan. Det är en massa stenar som ni ser, men det har växt massa gräs ovanpå. Jag minns att jag brukar hoppa runt där. Och ser du att jag har cykeln där också? Vi cyklade runt som inne i jag och min stora syster. Alltså, åh, jag blir helt nostalgisk nu. Okej, en bild till. Sen får du vara nog. Alltså, ännu en bild från 2003. Detta är min storebror längst till vänster. Sen är det jag. Sen är det min andra stora systers pojkvän. Och sen så är det min stora syster Elin. Det är inte hennes pojkvän, by the way. Fast det är ganska obvious, hon är ju liten på den här bilden och han är stor. Men vad som ni vet. Utan min andra stora systers pojkvän. Och detta är på backen, tror jag, i Danmark. Ni som är skåningar kanske håller koll på det. Det är ett nöjesfält i Danmark, Helsingör, helt enkelt. Köpenhamn är det kanske. Nej, är det Helsingör? I don't know. Men det är där i alla fall. Och här ligger jag över alla och ska posa som vanligt med min Pokémon-tröja. Okej, nu får det räcka med bilder för idag. Alltså, jag blir alltid så glad över att göra dessa videosarna. Bara för att
Det känns som att ni får lära känna mig bättre. Jag älskar att sitta och prata om gamla minnen och jag hoppas att ni också tycker det är kul att lyssna på. Ge gärna denna videon en tumme upp om ni tyckte om den, så fortsätter jag såklart att göra såna här videos. Ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Hejdå!